Tja och välkommen till en ny video här på min kanal. Idag mina vänner så kör vi Call of Duty Ghost. Och vi kör som vanligt alltså. Vi kör Team Deathmatch. Vi kör Team Deathmatch. Vi har kört Gun Game och så här alla mot alla några gånger nu. Jag hoppas att ni tyckte att de videosarna var bra. Jag ska köra lite Team Deathmatch nu. Det känns bra med det. Så hoppas att ni... Ja. Ursäkta mig. Bra, sitter han uppe hos oss eller? Vart är han? Springer upp här. Om jag skojar du. Kom igen. Och jag gillar att man spanar 5 mil bort också. Ligger mer uppe. Där. Åh nej, han såg mig här. Han såg mig. Jag fick en kill där i alla fall. Kanske bättre att ta kulspruta. Vi tar den här. Okej, vart är de då? Åh, ska du då hämta det? Okej, vi sticker dit. Sticker här. Och så, vi sticker in här också. Där, assist. Ja, kul. Shit. Åh, så kommer han in där också. Jag skulle inte hunnit byta ett vapen där, så jag hade kvar pistolen där. I handen när han kom där. Åh, vad dumt. Ja. Okej. Vart är han? Ja, uppe i fönstret. Och där också. Ja, de är ju överallt. Och men nice. Nice. Alltså vi har bara fått 2 kills. Det här är ju inte, det är ju inte okej. 2 kills. Jag är ju sämst. Vi har bara fått 2 kills. Det här är ju katastrof. Måste jag ha mer kills? Åh, skojar du? Åh, jag hatar den här banan. Det är inte alls bra. Inte alls bra på den här banan. Nu ska jag inte sitta och skylla på den här banan. Det är jag som är dålig, men jag är skitdålig på just den här banan. Ja, men alltså. Åh, men verkligen överallt. De där jäkla mongosarna. Jag får gå upp här nu. Tack.
sitter så här. Vart är han? Åh, men alltså, oh my god. Och så sitter han där också på perfekta stället. Vart är han? Vart är han? Vart är han? Oh my god, snälla. Åh, att han hinner att skjuta mig där. Alltså jag har dött 14 gånger och fått 2 kills. Alltså jag är ju sämst. Någon här? Ja, det var min. Seriöst. Seriöst. Sämst på den här banan, kan man säga. Jag såg ändå bara. Men kom igen. Skjut på den annan. Åh, det är ju så drygt. Alltså, 2 kills. Ja, hoppas det går bättre nästa alltså. Ja, vi vann i alla fall. Vi vann i alla fall. Det var. Det är liksom det. Det är bra. Vi vann i alla fall så att. Jag är ganska nöjd. Men jag är inte just nöjd med. Med hur jag spelar. 2 kills. Los Conchon. Ja, jag bara kom ut ur lobbyn. Okej, vi hittar någon. Hittar. Okej. Får se om vi kommer in i ett game då. En lobby. Kom igen. Där ja. Nice. Så där kan vi köra nu. Waiting for one more player. Kom igen. Seriöst, måste man vara 8? Sådär. Nice, då kör vi. Tror nu jag tar den här, alltså, links. För jag har ett perfekt ställe att vara på. Och snipa. Så, japp. Ta min link.
Oh shit, vad trött jag är. Eller så tar jag min machine gun. Den här, LSA1 eller LSAT. Vi tar den här. Vi ska sticka upp till höger där. Där ska vi stå och sikta. Det är en liten hall där med lite fönster och grejer. Där ska jag hålla mig. Jag ska hålla mig till där för att, ja, det är nice liksom. Och så finns det ett ställe här borta. Här. Vet inte varför jag gör så här, men det är kul. Oh shit. Jajamän. Vi springer upp här igen. Då. Jag fick assist innan för min bomb. Okej, det är några där borta. Åh, att han såg mig där. Alltså att de har sån bra syn så att man liksom ser en. Eller har de sånt sikte som jag har eller? Ingen aning. Jag såg en perfekt där, jag var jättenära på att döda den där. Någon här? Åh oh, men kom igen. Seriöst. Okej, vi springer upp här igen. Ja, oh my god. Vi tar den här nu. Så. Åh nej. Jag skulle byta vapen där, hann inte. Åh, jag är så sämst. Där ligger de ju. Kommer det någon eller? Ingen där. Kom in, kan vi inte komma fram någon? Jag vill döda någon. Åh men oh my god, när man väl ska springa fram, då kommer de fram. Åh, jajamän. Åh, vad jag gillar det här spelet. Skit. Ja, men, alltså. Allvarligt.
Seriöst? Måste jag dö? So fuck my life, I don't know. Oh wow, min första kill någonsin. Och den där. Nice, jag har äntligen fått en kill på den här banan. Eller på just den här matchen, jag har ju såklart fått en kill någon gång på den här banan. Ser inte en människa. Oh my god, helikopter, helikopter, helikopter. Ja. Det är här de befinner sig alltså. Det känns som att det är här de oftast brukar vara. Alltså det andra laget. Aj, aj. Det verkar som det. Där satt han. Satt en fin där och han... Sköt jag och så satt den till där som sa på mig. Oh, men och så kommer den upp. De vågar inte skjuta den ner men de liksom kom. Oh my god, de kom upp alltså. Är det ett flygplan? What? Så fisk. Det är ett flygplan. Åh, så knivar mig där när jag laddar. Skit, jag håller på att ladda här så det var svårt att liksom kniva han och skjuta han för jag håller ju på att ladda. Det är alltså en... Här, vart är han? Åh, skit. Mina vänner, vi får avsluta videon nu. Hoppas ni gillade videon, kommentera gärna och prenumerera så syns vi i nästa video av Call of Duty Ghosts.